God morgon och tillsammans igen till ännu en liten video. Idag har vi mycket att göra, julen över, julen ska ut. Vi ska börja med att skjuta ut denna, den ska bort. Denna ska ner, den tänker jag inte kasta. Den här saken ska bort. Sen ska vi även installera, den här lampan. Den ska sitta där. Vi ska även installera den här förstärkaren på skrivbordet. Så jag tror att vi börjar med att plocka ner den. Well, det var enkelt. Bye bye. See you next year. Nu tycker jag vi kör lampan. Säg hej då till denna. Då ska vi se här. Nu rör sig inte den. Ser ni något ens eller gör vägen? Och så tappar jag... jag tappar skruvmässan. Nu kan ni kanske se vad fan jag gör. Nej, jag har skruvarna här borta. Success. Säg hej till folket, Julia. Vad hade du till? Jag beställer en kamera nu. Jag orkar inte med detta. Detta funkar inte. Detta var en huge fail. Så jag tycker jag slutar min video här under mitt lilla skrivbord. Jag kan inte sitta rakt. Det är därför det ser konstigt ut. Tack så mycket för att ni har kollat. Jag kommer definitivt installera den här förstärkaren. Men jag tänker göra det på riktigt. Inte bara kutta sönder dyra kablar och förstöra en massa saker. Men tack för att ni har kollat. Och jag hoppas att säga god ljud med den är borta. Så hej! God morgon allesammans, välkommen.